Nu gungar i kulisserna som foro dessa Babylons hängande trädgårdar för att hålla det hela lite religiöst. De här kulisserna, de är, ja, vad ska man säga? De har passerat sitt bäst före datum. Och jättemånga saker håller på att raseras som känslogrundande värderingar för människor på jorden i det här folkbildningsprojektet som vi deltar i. Mina vänner, det är onsdag, det är den 17 i tredje 2021. Och då, ja minsann, då är det dags för onsdagsmys. Ja, det är ju en tid som inte är lik någon annan vi har varit med om. Det tror jag alla kan vara eniga om faktiskt. Det är ju lite speciellt det här, det får man säga. Och att kalla sig för svensk eller att tillhöra den svenska befolkningen, det är ju både ömsom vin, ömsom vatten då, kan man väl också säga utan att överdriva. Det är väldigt, väldigt annorlunda, helt enkelt. Man har ett medieklimat som är vad det är. Men först så ska vi tacka för att ni är aktiva och hjälper till med att sprida information och upplysa. Och att ni stödjer kanalen genom att be era vänner och bekanta följa kanalen. Att ni skänker gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och sist men inte minst naturligtvis Telegram-tjänsten. Och så slår vi ett slag för de här föreläsningarna vi har på sidan här, YouTube-sidan. De är väldigt bra att ha med sig i botten alltså. Det kommer fler naturligtvis, men som sagt, det är en oerhört viktig grund att kunna för att kunna förstå det här lite längre eller djupare perspektivet över tid och ha den historiska grund som krävs för att förstå det här. Det är vår lott att klara ut det här när det gäller kärnan i den djupa staten, som jag vet inte om det är någon som har missat var det här kommer landa någonstans. Det är ju så att säga, det är på insegling som man så vackert säger. Den har passerat angöringsbojen nu. Det är fartyg som är på väg in här och ja, det blir vad det blir som vi har sagt att det ska komma att bli i det här. I Sverige har vi då ett speciellt medialt klimat naturligtvis med de här ägardirektiven och västvärldens hårdast kontrollerade medier. Det är inte så mycket att diskutera om. Här kommer det inte att bli någon benägen hjälp i den meningen att de bara säger hur det är, utan här har man nu fått stackel på sig då och man är tvungen att skriva så fånigt så att man får opinionen emot sig. Men det kan man ju säga, det gör de med viss förtjänst i alla fall. Och ja, det kan inte vara så där våldsamt roligt. Det blir lite som Joe Biden helt enkelt. En halvsenil, dement stackare som egentligen kanske inte har så mycket mer koll på var han befinner sig än, ja, jag vet inte. Det verkar intellektuellt oförmöget, kort sagt. Här i Sverige är det inteckningsintensivt som vi uttrycker det när man väljer att ta upp det här med att det känns som att pappa valde QAnon framför mig. Man väljer då alltså att stigmatisera den här QAnon-historien som någon form av entitet betraktat då. Och det är återigen det här med när man gör den här kollektiviseringen eller gör en gruppindelning av det där, då är det ju det så att säga ett syfte. Och syftet med det är alltid att kunna stigmatisera i de här och skapa polarisering då i förhållande till det här. Och det är ju liksom bortom patetiskt nu att man liksom inte har kommit på något nytt sätt att hantera det här på.
Man kan ju ge 10 förslag. Man ska ju inte ge 10 förslag för det, utan vi är glada och tacksamma för att de är tvungna att börja använda begrepp och sådana här uttryck som vi använder. Och det i sin tur gör ju att folk identifierar det här som det faktiskt är, som de håller sig med som informations- eller förmedlad information. Det är alltså bortom pinsamt att konstatera att man måste fortfarande, det är bara löjligt. Och det är naturligtvis så att andra länder agerar också utifrån det här, och som vi har sagt för bra länge sedan, åratal sedan, så är det här en koordinerad insats mellan de länder vars statsförvaltningar faktiskt i någon egentlig mening motverkar den djupa staten. Och det är naturligtvis ett växande antal länder. Och man kan se det som, ja, det här med coronavaccinet, eller rättare sagt AstraZenecas vaccin, där Sverige nu står lite som det gör då om man säger. Och ja, det finns ju de både randiga och rutiga skäl till det naturligtvis. Och vi ska väl inte på något vis sticka under stol med att vi tycker att det här faktiskt är rätt skönt att det här kommer upp i dagens ljus, eller ljuset av verkligheten som det gör nu. Och ja, Ryssland gör ju vad de gör sin del i det här enligt vad man har så att säga överenskommit med andra länder som medverkar i det här, Kina och den före detta amerikanska administrationen under Donald Trump då. Sin inrikespolitiska situationen i USA, den återkommer vi till, men där är det ju som sagt det oerhört praktiskt att ha Joe Biden, även om han är en stackare så att säga, och göra saker då som, ja, det kan inte någon beskylla Trump eller Donald Trump för att göra. Och som sagt, huruvida han är administrativ chef där på något vis, eller om han är, ja, i någon egentlig bemärkelse president, det är ju någonting som vi lär få återkomma till i det här. Men det är ju som sagt så att det rullar dit och lutar oavsett vilket i det här. Och ja, vi tar flera aspekter på det efterhand som myset fortlöper nu. Och i Ryssland har man ju naturligtvis också klart för sig det här med opinionsbildning, vilken roll det spelar för om man ska kunna genomföra olika saker eller inte. Man är kanske inte lika beroende av Twitter som man är i västvärlden till exempel, och det är väl så att man har sagt till Twitter att de ska ta bort illegal eller olaglig, ja, eller olagligt innehåll då. Och ja, det gör inte Twitter, de vägrar det naturligtvis. Och då säger vi från rysk sida att de är redo för dialog. Vi känner det som är ansvariga på Twitter och de känner oss. Våra påståenden är obesvarade, ingen har kommit tillbaka till oss och det finns inga svar på våra frågor. I vilket fall som helst kan de när som helst lämna in motkrav vid en rysk domstol. Vi är redo för varje dialog. Och ja, det är ju att inte bara skrapa med foten med mössan i hand det handlar om längre, utan nu kommer man att sätta kraft bakom orden. Och det här sker ju som vanligt parallellt med en rad olika perspektiv, eller ur en rad olika perspektiv, för att det här ska skapa synergi eller opinionsbildningsmässiga synergieffekter eller möjligheter till vidare utspel för att leda opinionen vidare genom reflexiv kontroll då. Och inget nytt under den solen för er naturligtvis. Ni är och förblir världens främsta internetpublik i de här sammanhangen, och det är väl lite så att ja, det vore ju, ja, pinsamt att bli överkörd utifrån om man säger som så då. Nu tror jag inte det är någon stor risk, alltså de hinner inte kapp på det viset, men det gäller ju så att säga att visa att vi faktiskt menar det vi säger i det här, och det handlar om att upplysa den svenska befolkningen om vad för jävla stolleprov det här har varit, och att vi faktiskt är en rätt så stor grupp i det här landet som förstår att det här har inte bara varit lite tokigt, det har varit helt åt helvete fel. Rakt av alltså. Eller helt jävla säkert. Ja, men så då. Och det är ju en oerhörd mängd med stora händelser som kommer
drällande här bara. Och det blir ju liksom, vad man ska säga, det är, ja, alltså så djupt går kärlen här i nord och sanna mina ord, det är krig och politik som har förvärvat vår jord, skaldade ju Evert Taube då, och det är i den här, här är den sköna sommaren. Och ja, för övrigt är verserna rätt bra där, och de passar ju in till och med, vad ska man säga, med dagens tema med religionernas roll och hur den, alltså säga, delen av människors tillvaro kommer att förändras vad det lider här, i och med att religionerna i sig kommer behöva omvärderas. Och med det sagt då, att naturligtvis som alltid, var och en måste ha full rätt till sina egna tankar och känslor. Det blir lite annorlunda dock när man börjar så att säga kollektivisera i den här delen också och göra så att säga ett uttryck för en grupps känslor och tankar. Det är oerhört svårt att göra det. Och att Bibeln på något vis skulle vara någonting annat än ett rättesnöre, det är ju liksom lite orimligt att tänka sig, helt enkelt. Alltså, det här är individuella känslor, är och förblir individuella företeelser. De är aldrig lika någon annan individs. Det är aldrig exakt lika. Det är alltid något lite som skiljer. Ja. Och sen så att säga kan man ju, om man ska då prata om de här skrifterna då, eller regelböckerna eller handböckerna då, så kallar de för, så är det väl också så då att det kan ju absolut vara så att en väl författad bok eller instruktionsbok kan ju vara en bra handledning. Men man ska kanske akta sig lite för all det steg där man kommer in så att säga, eller kliver utanför det som kan tänkas antas gälla för att vara generellt då i det här, eller då ännu värre om man använder det här som ett rent styr- och kontrollverktyg, vilket man till inte ringa omfattning har gjort under historiens gång naturligtvis. Och det här är ju då bakifrån hur länge sedan som helst, helt enkelt. Och, men det återkommer vi i alla fall till. Och ja, det är i Skandinavien som det är, helt enkelt. Och här har ju kärlen gått djupt alltså. Och det här med att man bör så att säga ifrån här i Norden, det är ju ingen liksom, nej, det gör man ju inte, utan det. Och i Norrland har vi ett Indien, sa Axel Oxenstierna i mitten på 1600-talet. Det är ju en stund sedan alltså nu. Och det gick ju som sagt inte ut på att tämja några stenar och trän som skulle så att säga göra uppror eller sätta stopp för maktutövningen i önskad riktning för enskild nyttomaximering. Så var det ju inte heller, utan det är ju så att det är människorna som ska hållas kort då alltså. Och då ska ju de hållas på en nivå där deras tankar så att säga inte skapar idéer om att det kanske skulle kunna vara på ett annat sätt än det här också. Det finns ju faktiskt fler möjligheter här nu. Och hur kommer det sig att de gör så här fast de säger så här, så där? Och det är ju naturligtvis vad folkbildningen har syftat med. Och därför ser ju också den folkbildning som idag råder ut som den gör. Det vill säga att man förskingrar ungefär 4,5 miljarder om året i princip på ingenting. Och ja, korruption är ju vad det är, och den sprider sig på huvudet från fisken, som vi brukar säga. Fisken ruttnar från huvudet, eller rättare sagt från ändarna ruttnar den ju. Och ja, här är det ju inte så mycket kvar helt enkelt när kärlen går. Det är inte så att det kommer in några friska gälar på den fisken, inte. Det är ruttet ända från stjärtfenan uppåt också nu. Det är inget annat helt enkelt. Och ja, man kanske skulle införa en nationell lydnadstävling i Norge då, om för att se hur lydiga vi är angående det här med covidiotin, som vi också kommer tillbaka till i det här. För det är ju ett jävla ältande kring det där. Även om vi återupprepar då oss i den meningen att vi lägger inga virologiska aspekter på det här. Därför att man hamnar bara i de här diskussionerna om, alltså, som egentligen inte har med någonting att göra.
i någon egentlig mening. Det blir meningslöst helt enkelt. Kort sagt i den delen. Också, det är mycket som blir så nu för tiden. Nokia tar fram kniven och ska sparka upp till 10 000. Det låter ju lovande för framtiden och möjligen så är det någonting som händer inom de telekominfrastrukturella sammanhangen. Det vet vi naturligtvis, det var ju inget roligt sagt heller. Ja, det var en dålig sarkasm. Jag håller med. Okej, men i alla fall, någonstans så kommer skiten att träffa fläkten i någon del då. Och om det är då de här företagskonstitutionerna eller konstruktionerna eller konstellationerna då som man har gjort som kommer att spricka, eller om det är den politiska delen av det här möjligtvis, eller om det är någonting annat. Det är ju naturligtvis svårt att veta. Till saken hör ju då att man kan ju med fördel då använda sig av asymmetrisk krigföring av det i de här sammanhangen, för det handlar ju om det moderna kriget nu. Och återigen, alltså det är 80% informationshantering åtminstone, och ekonomin är ju faktiskt till stora delar ekonomi som elektroner i ledningar, så det är också informationshantering numera. Så det är ju lite viktigt det där med telekominfrastruktur, kort sagt, oavsett vad det gäller. När det gäller ekonomi till exempel, så måste man ju ha en trovärdig politisk kuliss för att göra gällande då, alltså här borde vi göra därför att, till exempel därför att Ryssland strax kommer anfalla oss. Det har vi hört nu ett par hundra år, de har ju fortfarande inte dykt upp i någon egentlig mening. Det var en stund sedan alltså, kan vi säga då. Och det var, ja, det är väl inte sen ryssbränningarna det var något i princip ordentligt med ryssar här i vart fall. Och ja, han Hultqvist där, ja. Ja, han har undanhållit information, säger man. Och då kan man säga så här att SVD lägger upp en bild och en bildsättning på Hultqvist och väljer då när Hultqvist är lätt echaufferad då, alltså kallsvettig och torkar sig i pannan med näsduk då. Och det finns ju en tanke bakom det naturligtvis. Det är också en del av det här signalvärdet. Vad förmedlar man för signalvärde? Vad ska det skapa för effekter? Det är ju inte så att han ser sval och bekväm ut och ja, talar med säker röst och säger liksom att det här är så här, följande sakförhållanden gäller utifrån att och så vidare. Och bara mal ner alla som tycker att de har någonting att komma med. Nej, utan Hultqvist, han är ju då en lätt nervös typ. Han skulle ju snudd på kunna vara med i Jönssonligan så här. Men det går ju naturligtvis inte eftersom det är Wallenberg som är chef här nu, va. Så inte ens i den meningen så kommer det här bli särskilt lyckat för den politiska adeln i horhuset. Så då. Och ja, det är naturligtvis fantastiskt när det står i Svenska Dagbladet. Gång på gång kommer det fram uppgifter om att materielprojekt av så kallade väsentliga säkerhetsintressena som VSI i klartext, ubåtar och stridsflyg kommer att bli dyrare än beräknat. I så fall kan hela försvarsbeslut och planerade satsningar på armén och nya regementen äventyras. I så mått kan man faktiskt säga så här, det är helt sant. Och man kan säga, eftersom det är sant och det beskriver verkligheten, så måste man ju då ställa sig frågan, men vad är då anledningen till att man gör så här? Ja, och det behöver man inte vara så att säga kärnfysiker, och det går kopplat tillbaka till det här med Hultqvists lojaliteter då gentemot den här finansfamiljen och vem fan det är som bestämmer i det här landet. Och det är ju inte egentligen mycket att be för, det går ju ut på att försörja krigsmaterielindustrin. Det är vad det här försvaret handlar om. Det handlar ju inte om något strategiskt hot på det viset. Det finns ju inte ens. Och det har inte funnits på hur länge som helst. Det är ju faktiskt så att det fanns ju avlyssning på Sovjetunionen hur mycket som helst. Så det var ju liksom, hela kalla kriget var ju liksom en teaterkuliss. Och att det var det, det kommer också uppdagas. Och det i sin tur byggde ju på förekomsten då av atomvapen eller kärnvapen då. Och sen är det ju massor med saker kring det där, som att när det gäller kärnvapen till exempel, så då har jag alla idéer om att de här, när Hiroshima och Nagasaki är sådana vapen som
man skulle kunna tänka sig att använda dem. Men det är ju inte fallet. Det var ju uranbomber alltså. Numera är det vätebomber som gäller. Det är inte alls samma radioaktiva utfall efter dem. Och nedfall. Det är också så. Men det talar inte medierna om. Av någon anledning. Och sen finns det finns alltså precis hur mycket som helst. I de här sammanhangen. Med allt från. Ja, det är ju inte Pearl Harbor. Men alltså nästan alla. Ja, det kan man väl säga så här. Alla. Ja, ett fåtal. I alla fall händelser. Kan möjligen misstas eller tas för att vara någonting annat än arrangerade grejer. När man väl så att säga har fått igång en konflikt så då kan det väl köra. Men det är återigen det här, det gäller ju att dra ut på tiden. Några tjänar ju på det här också, hela tiden. Och eftersom de ändå är globala så är ju inte det någon, det är ju ingen stor fråga för dem alltså, då skiter väl de i. Och det är ju viktigt att tjäna på det här alltså. Det är ju vad hela grejen handlar om. Och det här är alltså Hultqvist en ganska så trägen medlöpare i, skulle man kunna uttrycka det som. Och för er som inte har sett det här klippet då från Almedalen när jag och Marcus pratar med Hultqvist, så ja, kan ju vara värt att titta på. Det är ju lite speciellt det där med hans inställning och sätt att se på tillvaron, det får man väl ändå tillstå tycker jag. Det är i USA massa händelser som sker parallellt och det här tenderar ju att konvergera in så här, och det är ju som vi alla vet då, det här med högsta domstolen är det ju lite märkligt alltså hur de har kunnat agera kan man tycka, men det handlar ju alltså om att det saknas rättslig grund då, så det är ingen legal standings där, det är processrättsliga frågor då, så att säga, vad som är en juridisk part och vad som är en annan juridisk part och sådana här saker. Och när har någon rätt att väcka talan mot annan, i vilket sammanhang, på vilka grunder och så vidare. Det är de här, det är formalien som felar hela tiden, men det ska man ju också veta då. Det är inte samma sak som att bevisningen är granskad, det är den inte. Och det är ju också så att det innebär att det finns nu en syndaflod med bevisning. Och det innebär ju också att om det bara är någonting nu som drar igång, ja, då kan all den här bevisningen användas också. Då kan den, så att säga, den rättsliga grunden som kanske kan vara, den behöver inte vara, kan ju vara helt liten, men den drar med sig en massa annan bevisning in i det här. Och den går ju liksom inte att... Och det handlar ju alltså om att man ska etablera då en offentlig utredning då, en delstatlig utredning i en större omfattning, om det nu är nödvändigt då, alltså, men det beror ju på, det är ju någonting som man får fatta beslut om. Men som sagt, vi tycker det är trevligt att i Georgia då så är det läge nu tycker man att en domare där, att de här poströsterna ska faktiskt lämnas ut för granskning. Och ja, då blir det ju som det blir alltså. De här poströsterna är naturligtvis vattenstämplade och så vidare, och de som är räknade i omräkningen är naturligtvis samma som har räknats första gången. Och då är det så att man har bytt poströster till exempel då, och de inte har vattenstämpel, då är det en tråkig historia. Är det så att man har fuskat med sina glitchar då stoppat det här, och sen så har man skickat iväg den här batcharna då, och sen så har man då plockat bort från Trump och lagt till på Biden, och det här kommer ju naturligtvis att synas då. Och då blir ju allt så väldigt mycket jobbigare för den djupa staten på en gång. Och vi kan nog utgå ifrån att det är precis vad som kommer att hända. Men samtidigt är det också så här att det här måste ske ur ett sammanvägt perspektiv alltså, av massa saker, för att det här ska få rätt effekt. För återigen är det så här då att vad som händer i omvärlden, det har också en roll för andra, eller så att säga, vad som händer i ett land spelar oftast en roll för en rad andra länder. Och sen interagerar det här, och det gäller att få den interaktionen att
harmonera i tid då. Så att det inte blir kontraproduktiva effekter av det här. Och det är ju inte sådär jättelätt att kanske greppa så. Men det är ju det spel som det här går ut på. Så det är väl det geopolitiska strategispelet i sin prydo då. Och det är ju bra att veta då ungefär vilka aktiva organ. Och där är ju ett antal strukturer då som är så att säga företrädande. Där har vi kommit nu dit hän att det är ju liksom, det är Brexit uppe, det är EU uppe, det är NATO uppe, det är Atlantic Council uppe. Och sen kommer då, när de är uppe här, då kommer de här korruptionshistorier och annat då, det kommer in då. Och det här med att fixa val och rigga dem så här, det är ju en typisk korruptionsgrej skulle vi kunna säga så här. Och det kommer bli väldigt tråkigt det här när det får fäste, alltså get traction i USA. För det är liksom bara det som behövs. Men det är ju någonting man har så att säga mätt av då. För att det ska komma rätt i tid i förhållande till vad Joe Biden håller på med sina, ja vad ska vi säga, rätt så konstiga utspel då. Och det kanske behövs faktiskt att han ska se lite tokig ut för den ska vara möjligt att göra de grejerna han gör. Det ska vi nog inte utesluta att det faktiskt kan vara på så vis. Det är ju liksom inte troligt att han som skulle göra det han gör nu eller har gjort nu. Och så sent som idag då det här med flyktingarna då. Så det är liksom, det måste spelas både, han måste ju säga som budbärare av det här, måste han kunna så att säga gömma sig bakom. Då det är först när han har så att säga spelat helt jävla omöjlig av det länge som Nancy Pelosi kommer tvingas ta bort honom. Annars kommer jag ju användas till, ja, jag vet inte vad alltså. Så länge det går såklart alltså. För han får ju skulden för allt nu i det här. Och det ska man ju inte underskatta betydelsen av. Det är alldeles säkert så. Nokia som ska skära ner då de med 10 000 man. De samarbetar med Microsoft och Google om molnlösningar. Och det är ju som det är naturligtvis. Och det här, de här molnen, de består ju av sådana som finns uppe i himlen eller något. Utan de består av serverhallar och servrar helt enkelt. Fysiska sådana, inga moln är det inte. Och det här har man ju då från mediernas sida försökt få människor att glömma. Eller i vart fall inte ta så stor hänsyn till. Och naturligtvis är ju Sverige en riktigt stor spelare i de sammanhangen. Och det kan man ju tycka är lite sådär halvspeciellt att de fortfarande inte har sagt att vi kanske drar så mycket energi och ger dem så mycket så att säga nytta och intäkter för landet i ekonomiska termer i förhållande till vad det kostar eller har kostat. Hur är det egentligen? Och då kan man ju säga så här, ur ett svenskt perspektiv eller ur landets perspektiv så är det ju så att det går ju till och med att mäta i kronor och öre vilket mervärde det här skapar. Men så räknar man inte då, utan det är ju någon som inteckning i framtida, eventuellt kommande, som kanske beroende av skall och så vidare. Och det där är ju liksom, det är bortom löjeväckande också, naturligtvis. Och det är väl inte så mycket som är annorlunda i de här sammanhangen. Och vad ska man säga, vi har ju lite sådär, det kulminerar ju lite nu när Anders Tegnell får Tengil alltså får säga så här, vi har ju fått ställa in all vaccinering idag med just AstraZenecas vaccin, vilket utgör en ganska stor del av vår totala vaccinering. Ja, så säger du det Anders, ja, ja okej, ja, men vi fortsätter med Moderna och Pfizer som planerat. Vi kommer därmed att fortsätta i en väldigt liten skala framöver utifrån den mängd vaccin vi har. Jaha, så ni ska inte fortsätta från något annat. Nej, men okej, vi förstår att ni gör det. Vi fortsätter med det ni har, eftersom ni inte har något annat. Ja, det kommer därför inte bli något totalstopp. Men, för det hade ju sett dumt ut. Ja, men det blev ju ett totalstopp i alla fall då, i princip. Ja, men överlag har vi tillgång till väldigt elitvaccin, så ingen missförstår det alltså. Ja. Speciellt nu, då vi inte kan använda AstraZenecas. Ja, man kan ju uttrycka det här på olika sätt alltså, men och ja,
det här är teater. Det är ren jävla opinionsbildningsteater och ingenting annat. Och ju fortare eller just desto snabbare människor förstår det, desto mindre lidande kommer det bli sen alltså. För då, desto snabbare kan vi ta tag i de här frågorna som befolkning. Och ja, det är naturligtvis, ja, vad ska man säga? Starkt patentår trots pandemin, och det kan man ju tycka är fantastiskt bra då, att det är ett starkt patentår. Men frågan är väl ändå om immaterialrätten har betytt jävligt mycket för utvecklingen, eller om den har betytt jävligt mycket för den enskilda nyttomaximeringen. Det kan man väl tänka sig då, vilket det är som gäller helt enkelt. Och ja, Sverige är ju då som sagt en framträdande nation eller ett framträdande land ur ett internationellt perspektiv i det sammanhanget. Så ja, Sverige är ledande inom digital kommunikation, och tillsammans med Kina, USA och Japan är vi topp även globalt. Fantastiskt. Men man kan säga att det är inte så svårt, om man har koll på telefonerna, att ta reda på vad de andra håller på med. Så det har nog gått rätt tungt att komma ikapp. Det kan vi nog räkna med. Det att Ericsson blev världsledande, eller att Börje Ekholm inte ser någon framför sig. Ja, det beror ju på någonting också naturligtvis. Och ja, inte skulle väl svenskarna spionera, det tror jag inte. Och det här är ju som sagt intimt sammankopplat med underrättelsetjänstverksamhet, och det här är ju naturligtvis reglerat i lag då var på land ska byggas, och det blir ju följaktligen vad det blir när lagarna ska skydda den här typen av hantering som syftar till enskilda nyttomaximeringsintresse. Det blir ett korrumperat samhälle, och det kan inte bli på något annat vis heller. Och det här med juristutbildningar som ska upprätthålla det här, det tycks ju vara en metod för att skapa ett särskilt kynne då, eller en moralisk disposition ska vi kanske kalla det för ett klientel då som ska bära upp det här rättssystemet. Och det tycks ju ha gått lite sådär, eller som Donald Trump sa, det finns ingen advokat som säger nej till berömmelse och rikedom, och det kanske möjligtvis inte ska vara den främsta drivkraften till att verka inom rättssystemet. Det ska man väl kanske tänka på ändå. Men det blir ju vad det blir då när det här fungerar som det gör. Och i USA så har Lynn Wood, han har adresserat det här, och ja, han tycker att den här Mercer Law Schools, där han hade då en rättegångssal, en övningssal uppkallad efter sig, och hade skänkt pengar då till den här skolan. Han tycker då att den här verksamheten som den skolan bedriver, den är lite, inte bara lite, den är tveksam alltså. Moraliskt mycket, mycket tveksam. Mm. Och det här är naturligtvis ingenting som skiljer sig från andra platser i jorden, eller på jorden. Det är väl inte helt enkelt att se att västvärlden har ju det system den har. Och det är väl inte så att det finns jurister som har skrikit lungorna ur sig för att försöka ändra på det. Va? Det är ju, ser ut som det gör, och det gör av en anledning helt enkelt. Och det håller alltså inte längre. Det finns ingen möjlighet. Med det så inte sagt att det inte är korrumperat i Ryssland, Kina och så vidare. Det är klart att den djupa staten har varit där också hela tiden. I princip, eller 200 år som kineserna säger. Det är ju inte så mycket att orda om på det sättet. Det är lätt att glömma de här sakerna faktiskt. Och när Microsoft gör så här att de kräver en massa autentisering, alltså man ska klargöra att man är inte en anonym individ, så kan man tänka sig att det kanske har hänt något. För anonymiteten är ju någon form av viktig grej om man ska verka utan att synas. Det är ju liksom själva grunden i konceptet. Att inte synas.
att vara anonym så att säga. Det liksom bara händer ändå. Det är ingen som har planerat det här. Och det här gäller ju på, i stort och smått då. Det gäller ju även på nätet naturligtvis. Och det kan vi ju konstatera att det är ju inte så jävla sällan det dyker upp troll. Och har en massa saker att säga i person då naturligtvis. Så är det ju. Det är vad de har att säga. Skjuter budbäraren eller försöker då. Och det är ju någonting som de flesta nu tycker är liksom, det räcker att kolla på en sån profil en sekund. Så ser man precis vad det är för någonting. De är startade för 3 dagar sedan och så vidare. Det finns hur många sådana indikationer på att det är så. De är rätt så uppenbara skulle man kunna säga. Det är en tid när militären kommer i ljuset av verkligheten. Och det är väl speciellt i Sverige ändå får vi säga med Hultqvist och hans verksamhet. Och det som man kan säga om de här försvarsbesluten också. Det har väl inte varit något riktigt försvarsbeslut sedan 1925 vill jag påminna mig om att det är. Och sen har det varit liksom rent politisk fjäsk liksom. Och jag är inte säker på hur det var innan heller. Men 25 var det väl. Och det har jag faktiskt läst i försvarsbeslut. Så det, för vad det nu var värt. Men i alla fall. Så de här militära enheter och rättsliga enheter och polisiära enheter. De kan ju med fördel alltså hållas fria från att bli politiserade. Det är ju liksom så. Det måste ju liksom vara ryggraden i samhället. Politiska militärer, politiska präster och politiska... Nej. Och det är klart att om de här sedan istället används för opinionsbildning och spelverktyg, som spelverktyg, då är samhället på det sluttande planet av, som består av nattgammal is. Det är bara så. Och det måste man också tänka på. Och nu har det gått så långt då så att i USA så säger då minoritetsledaren McCarthy, han säger i, alltså i kongressen då, han säger att den här politiseringen av militären måste stoppas. Och det är ju liksom rätt allvarligt. Här har vi ju inte, här har vi en mustchef som sitter och talar om att hon håller på mito och vi har en ÖB som går i Pride-tåget och pratar om värdegrunder och hej och hå liksom. Det är väl lite så va? Helt enkelt. Det är väl lite så. Och det där är ju någonting som är lite speciellt faktiskt. Det är ju en enskild företeelse vad man tycker och tänker på så vis. Och man har ju liksom ingen redovisningsskyldighet i den meningen. Det är naturligtvis trevligt om folk säger vad de menar så. Men hur som helst så innerst inne måste folk få tänka vad de vill. De får känna vad de vill också. Så är det också. Och ja, det är lite tråkigt att konstatera att svenska Stockholmsbyråkratin, den är ju liksom inte någon sån här föredömlig historia, men det vet ni ju också. Det är som inte, ja, alla vet att offentlig makt utgår, alla offentlig makt utgår ifrån folket. Och man kan ju säga att folk är ju ett stambegrepp och det är fel redan där då. Och det är ju liksom, det är ju inte så mycket som är rätt i den svenska modellen om man uttrycker det som så. Vilka tillhör inte den svenska folkstammen då som är, och därmed ska inte utgöra bas för, eller hur fan tänker de? Ett folk befolkar ett land, det är befolkningen det handlar om, inte folket. Och vad börjar ett folk och vad slutar, det går inte ens att definiera på det viset. Vad är det för dumheter? Eller är det med flit man har gjort så för det här ska bli svårt att hantera? Kan det vara så? Kan det vara så att man har gjort så med flit? Att man skriver folket istället för befolkningen? Att man gör det med flit för det här ska bli ohanterligt? Det skulle kunna vara så faktiskt. Någon har tänkt där. Någon har tänkt
att det är viktigt med orden. Och vi behöver inte upplysa om det hela tiden. Alltid. Det är nog någonting som man får räkna med finns. Och för att få folk att förstå saker, då måste de ju så att säga ta steg i sig själva. De kan inte tänka likadant hela tiden för de ska förstå mera. Och när Huawei inför royalties eller licensavgifter, då kan man som svensk påminna sig vad vi sa nyss här om patenten. Jaha, det är sådana. Ja, det är immaterialrätten alltså. Det är det är avgifter på tankar alltså, som någon har tänkt. Ja, ja, men det är väl som det är. Och att kräva royaltybetalningar för patent relaterat till mobilteknik skulle kunna vara ett sätt för Huawei att åtminstone delvis väga upp för det intäktstapp som drabbat delar av den övriga verksamheten som ett resultat av de amerikanska sanktionerna mot företaget. Ja, man kan säga att alla techjättarna betalar till Ericsson eller till Investor. Och ja, hur de här betalningarna går via olika bolag och skattekonstruktioner, det är naturligtvis också en annan fråga. Men det här går ju alltså som sagt inte ut på att göra någonting bättre för den svenska befolkningen och landet Sverige. Det är också helt säkert. Helt säkert, det är inte därför de här vinstmaximerande företagen bedriver verksamhet. Det är helt säkert. Och för att hoppa tillbaka till religionen så har då man i Israel då hittat en nya delar av döda havsrullarna. Och det här är naturligtvis speciellt. Det får man säga. Och det här går tillbaka då till den här, ja, vad ska vi säga, gamla tiden då, eller synoden i Nicea kan vi väl säga. Och det är ju lite sådär lustigt det här, hur det här ändå har dolts i det öppna, för det här är ju sådana saker som, vad ska man säga, arianska krig och de här, så vi har delat det här igår då, och ett par gånger, två gånger också dessutom, för att folk ska faktiskt tänka till här nu att det här med att ta bort sådana här evangelier som kanske inte riktigt pekar den önskade riktningen, och sen då så kan man säga så här, konflikten med Arius, eller om man ska säga så då, eller mellan Konstantin och Arius då egentligen i grund och botten då, så då var ju det så att det är uppenbart att Konstantin och Athanasius ville då använda kristendomen som maktverktyg, och därför så att säga slimmade ner den här och gjorde den liksom till något annat och införde då ytterligare sådana här svårdefinierade storheter som, eftersom de inte kunde definieras, så existerar de alltså så här. Ja, man kan ju inte bevisa att en helig ande inte finns, och därför fanns han då. Mm. Och den här idén med att Jesus var Gud i allt, kan man, eller Gud i allt kan man säga, så Jesus är därmed en del av Gud precis som alla andra människor är då. Och det där håller ju inte så bra, det blev ju liksom inget bra marknadsföringsbudskap på det sättet, utan det måste ju finnas någonting att se upp till på det viset då, inte bara det, inte att det var så, då måste man tänka på sig själv, och på den tiden kanske det inte var så lätt heller att, så att säga, få något genomslag för självbetraktelse och sånt där, det kan man väl tänka sig faktiskt utan allt för livlig fantasi. Så det var helt klart att man gjorde så här, att ja, den här grejen som Arius försökte med den subordinationslärarna, den är ju liksom, det hade sabbat allting helt enkelt. Och de här döda havsrullarna, de dyker upp nu, de har ju en tendens, och det är därför katolska kyrkan inte är sådär jättepigg liksom på de här egentligen. Därför att det är ju, de visar ju på då någonstans att det här stämmer ju inte. Och vi har ju då nicianska trosbekännelsen här, och den blir ju lite tokig då om det visar sig att det är två lirare i stort sett som har riggat det här skiten alltså. På så vis. Det är ju jättekonstigt. Och vad hade de för syfte med det liksom? Hade de en idé då att de hade a mission from God liksom? Ungefär som Lloyd Blankfein på Goldman Sachs, eller hur fan menar de? Ja, det blir ju löjligt i alla fall. Annat löjligt, det är naturligtvis den
fine filantropen George Soros, Myanmars militärregering eller militärstyre har beslagtagit George Soros Open Society-kontons eller konton då, och det var väl styggt gjort, tråkig historia det där. Och ja, vad ska man säga, Sverige läser jag världens mest Clinton Soros lojala land är. Ja, och så vidare där. Men jag vet inte, de här snöflingorna måste nog tycka att det är lite jobbigt nu helt enkelt. Det är nog så. Det är svårt att tro att det är lika lätt att hålla grundstumt som man har gjort, va? Det verkar knöligt nu att hålla fast vid de här gamla grejerna. De här döda havsrullarna är ju då gamla alltså, och ja, 132-136 efter Kristus där någonstans. Och ja, det är ju passande då att det här är då en judisk befolkning, eller vad ska jag säga, människor som tror på judendomen, som får då så att säga cred för att ha hittat det här. Det blir ju, ja vad då? Ska katolska kyrkan skylla på judarna nu då för att de reviderar om kristendomen? Det blir ju väldigt tokigt, det tror jag kanske inte så bra, va? Nej, det är nog bättre att varje religion i så fall reviderar sitt. Och i den mån det inte är några religiösa, ja då är det ju inte något religiöst helt enkelt. Då får man ta bort den delen så att säga. Och ja, det är väl bara så att Arius, han var som sagt övertygad om att Gud, eller att Kristus var Gud skapast, så var det ju, men han var liksom underkastad helt enkelt som alla andra. Det var bara så och inget annat. Men ja, och sen var det ju gräl om det där, och sen har det hållit på med det här under hur länge som helst. Det är, ja, sen upp på 700-talet, upp i bland vikingarna och så vidare. I Norge så tänker man att i de här religiösa sammanhangen i coronatider då, så måste man ha militär i reguljär form gående på gatorna i Oslo nu, ifall det kommer något lömskt virus som ligger och smyger bakom en papperskorg eller sådär, va. Och då måste man ha militär, då måste man folk vänja sig vid den här militären. Det är alltså en del av det här utbildningsprojektet som går ut på att folk ska faktiskt ta sig samman nu och förstå att myndigheterna är kompletta idioter och stolpskott i det här. Det finns ingen möjlighet att man försöker ingjuta förtroende i befolkningen och göra på det här viset. Jag menar, det finns ju ingen fiende på det sättet. Vem är det som behöver, alltså varför ska man ha reguljär militär för att traska runt bland civilbefolkningen? Nej. Alla militärer egentligen vet ju det, att all den stund man vänder vapen mot egen befolkning, då har man faktiskt förlorat. Då är det bara frågan, då går klockan igång. Och det går aldrig, för de är många. Och det blir förr eller senare militärer som inte tänker skjuta på sina egna. Så är det också. Så det är liksom ingen, det är ingen väg helt enkelt. Det är bara dumheter. Och det är kanske inte så många som talar om att det är så, men det är så det är faktiskt. Och det blir så om ni tänker efter. Kommer ni se att det är så? Så det där är någonting man gör alltså för att människor ska kvickna till. Och sen har man naturligtvis olika pigga sådana här grepp. Och Tegnell har en sort av grepp, och ja, norska militären har ett sorts grepp, och MSB har ett sätt, och med hjälp av Dagens Industri då, så ja, det är ju lite speciellt. På tisdagen kom beskedet att Sverige ansluter sig till en grupp med mer än hälften av EUs medlemmar som väljer att pausa användningen av AstraZenecas vaccin då, kommer då. Och det är ju lite speciellt nu när alla stått och skrikit. Kai Ahlmarkus har stått och vrålat om hur bra det är med Israel då och deras vaccinering, och ja, andra skriker annat om Israel och vaccinering nu, kan man ju lugnt säga faktiskt. Och när Anders Tegnell får säga och ena dagen då att det här är jätteviktigt att vaccinera sig, och så nästa dag blir han tvungen att säga beslutet är en försiktighetsåtgärd enligt statsepidemiolog
Anders Tegnell då, beror på en ovanlig men mycket allvarlig misstänkt biverkning. Det handlar om en störning i kroppens koagulationssystem. Totalt handlar det om mellan 10 och 20 fall i Europa. Ett besked efter en utredning av EMA väntas på torsdagen imorgon alltså. Och ja, jag vet inte. Det är ju liksom bortom löjeväckande. Helt enkelt. Vaccinet hjälper inte. Det är främst farligt som det verkar. Coronatesterna fungerar inte. De visar lite vad som helst. Eller vad man vill beroende på hur mycket man kör. Hur mycket man centrifugerar så att säga. Ja. Och vaccinet hjälper inte mot smittspridning. Och statistiken bygger på de här testerna. Ja, jag vet inte. Det är som det är. Och att det här beror på att ryssarna har anfallit. Det är ju givet i medierna. Det är ju helt givet alltså. Att det är, man har påverkat opinionen. Okej? Men påverkar opinionen? Påverkar det de här små sakerna? Ja, men det gäller ju att folk nu tänker efter, inte bara liksom springer på bollen hela tiden då. Utan tänker, varför skickar de ut den här typen av signal med den här värdeladdningen? Vad vill man åstadkomma för opinionsbildning med det? Och då får man faktiskt tänka på, även om man alltid har gått och sagt att de är helt hjärndöda, så måste man i det här läget fatta att man själv har blivit lurad av till exempel statsministern. Han är fortfarande statsminister och svenska folket får bara kärvare och kärvare och han är bara mer och mer dum i huvudet, men det händer ingenting. Och ja, det är ju vad det är. Man kan säga att det är väldigt bra att man har en övervakning över biverkningar. Det visar att myndigheter i både Sverige och Europa tar det på allvar. Jo då, så det kan man ju säga om man vill. Det är alltså en oerhört tråkig situation för de som sitter nu och ska tvinga säga det de inte vill säga. För att göra bort sig själva, det är ju liksom, ja, vad det nu är. Och det blir ju liksom bara bättre då när då, ja, World Economic Forum talar om att Ericsson liksom i USA, det är grejer, det är, och 5G-fabriken, det är en industri, alltså det är ett fyrbåk alltså. Det är en vårdkase av ljus till ledning för mänskligheten. Men jag vet inte, jag är säker på att den här Klaus Anahlschwab där, han är det liksom en bra snubbe i den allmänna medvetandet? Är det egentligen? Är det liksom är det här liksom bra PR för Ericsson? Nej, kanske ändå inte, va? Det kanske inte är så. Det är ju, han finns ju liksom inblandad i massa olika sammanhang. Och det här sitter ju naturligtvis ihop i vanlig ordning. Som vanligt. I Israel har man ju varit så, enligt Marcus Oskarsson, väldigt framgångsrika när man har vaccinerat en oerhört stor del av befolkningen då. Och det var ju lite snabbt och bra då. Så då, ja, sen kom det ju fram då att ja, det kanske var liksom ett experiment det här då. För det var ju inget testat då. Och, så där då. Och då började ju människorättsaktivister och säga då att det här var ju jävligt dumt gjort då av den israeliska statsledningen. Och ja, och kinesiskt virusvaccin också. Aha. Var ju konstigt. Och de har väl förresten köpt in sig i hamnar i Israel också. Aha. Ja. Ja. Men det ser ju i alla fall att Marcus Oskarsson, han sitter ju lite konstigt till nu när man börjar prata om att det är då någon form av krigsbrott, eller om man ska säga, eller brott mot mänskligheten att hålla på med det här och göra sådär. Och speciellt om det visar sig att det här är faktiskt farligt också. Då kommer det ju bli
väldigt, väldigt tråkigt för några särskilt utvalda som har adress på Arsenalsgatan i Stockholm då, då. Det kan man väl utgå ifrån. Och Boris Johnson, han vet hur man ska spela för att vinna, såklart. Och ja, han är ju, säger så här: detta är ett avgörande ögonblick i hur Storbritannien förhåller sig till resten av världen. Och vi vill ta detta unika tillfälle till att ompröva våra prioriteringar och vår strategi för att leverera dem. Det kan man säga är vad en självbildsrevision kan uttryckas om också. Det är ju så. Och han vet hur man spelar för att vinna, och han tror inte på någon så att säga kalla kriget repris, va, i det här. Det kommer inte att bli så. Och därför är ju de här så att säga övergripande strukturerna då, de är under attack underifrån också. Inte bara från sidan alltså. Så det kommer att sprickas upp, eller spräckas upp. Det är också helt ovillkorligt. Helt jävla säkert så alltså. Jaha, och i Italien, om vi stannar vid covid-19 då, så har man då börjat utreda ett fall av dråp då, när det dör en lärare efter att ha fått AstraZenecas vaccin. Och man kan väl säga så här att det här uteblivna leveranser, det har man ett leveransavtal som man skulle följa då naturligtvis, med någon form av förpliktelse då, ekonomiska förpliktelser i händelse av att man då inte uppfyllde dem, så att säga, åtaganden man hade. Och då kan man väl kanske tänka sig någonstans att det här med att det börjar dö folk då av det man har lovat att leverera med helt andra effekter, det kanske inte är så där skitbra i alla lägen helt enkelt. Nästan lite värdelöst så där skymtar det fram mellan träna där. Och det kan ju bli lite kul att se hur det yttrar sig. Vi får hoppas att det inte blir för mycket lidande då i alla fall. Och ja, det är väl rätt så mycket som kokar ihop till det här med informationshanteringen som ni märker. Covid inte minst är ju hyfsat. Det hade ju inte varit så mycket covid-skräck och, nej, om inte det hade varit för mediala skräckporrens förmedling. Så är det ju, vem har stått för den då? Med vilket syfte? Varför har man gjort det? Varför har man lånat sig till det här om det visar sig nu att det inte stämmer någonting i princip av det man har stått och sagt eller förmedlat eller uttryckt eller informerat om? Varför är det så här? Vem är ansvarig för det? Är det ingen som är ansvarig för det? Har alla bara gjort och det blev likadant på alla håll? Det var ingen som hade pratat med någon annan och ingen kände någon annan heller. Då är det en konspiration och vi är en ursäkt som påpekar det här. Det är bara rena tillfälligheter faktiskt. Och det har varit tillfälligheter sådär i ett par hundra år av samma omfattning. Och det är alltid en och samma part som tjänar på det här. Men det är fortfarande ingenting som har någon fast korrelation. Nej. Men bra, då vet vi ju det. Och när de här techjättarna börjar ryka ihop så kan man säga så här. Återigen, Donald Trump, han gick in i det här med vetskapen om att det moderna kriget består av de beståndsdelar det består av. Han förstod plattformarnas betydelse för att kunna skapa opinion i önskad riktning. Han förstod också att då måste man kunna kontrollera plattformarna. Det är bara så. Han gick inte in med en strategisk planering, han saknade kontroll över information. Så sen behöver ju den så att säga kontrollen inte nödvändigtvis etableras då första dagen, va? Det kan man med fördel kanske låta bli. Speciellt om det här är så att säga ett långt planeringsförlopp, alltså över stort djup, lång tid alltså. Då kan man ju säga så här: Det förefaller idag helt osannolikt att inte Donald Trump var fullt medveten om att det här valfusket skulle ske. Och det kan man ju se på exekutivorden naturligtvis, så behöver man inte sitta och tönta sig som jag gör nu. Men det är ju givet att så är det ju, han fattar ju det liksom.
Det fattade han 18 och han fattade från början när han tillträdde fattande också. Redan då, helt säkert så. Ja, men han kunde inte sälja korten annat än i rätt ordning. Och det här presidentskapet, om vi ska kalla det som underlivsporslinet har nu, det är ju också en del av spelplaneringen. Rakt av. Och jag vågar påstå att vad som sker i det här landet idag inte till ringa del är påverkat av utlandet i det här. Det är bara så. Och vad som sker nu och kommer att ske, det är precis vad det ska ske. Och det kommer att bli så att den djupa staten kommer omintet göras. Det kan inte bli på något annat vis i det här. Och ovanpå det har vi då alltså det valutafinansiella systemets tillstånd, som är då malignt minst sagt alltså. Det är ingenting kvar av det där, och det nu hålls det uppe av en girighet som är vad den är. Och det är intressant att regeringen skriver avtal med Internationella regleringsbanken. Det är intressant. Och återigen, en kvantumdator eller kvantumdatorer räknar mycket snabbare. Det behövs inte samma system alls. Banker behövs inte alls i de sammanhangen. Det går att ha bankerna stat eller under statens kontroll. Och att Sverige har då en sån här funktion här, någon clearingfunktion då, det innebär ju någonstans också att det här är ett internationellt intresse, hur det här går till här. Det är svårt att tänka sig att man kommer gå med på att låta Investor styra landet då, när en rad andra länder är beroende av det som faktiskt sker här. Och det har ju de prövat rätt länge nu, att bli exploaterade, fast de inte kanske alltid har varit medvetna om det. Och det måste bli så att det här internationella inflytandet kommer att öka, alltså öppet öka då. Det kanske inte just behöver bli så mycket större än vad det redan är, det vet vi inga om, men det är möjligt att det måste bli det också. Men det innebär ju naturligtvis att även de här funktionerna som, om man säger så här, att om Norrland kan anses vara en naturresurs som man använder då, eller vad man ska kalla det för, Axel Oxenstiernas Indien alltså, så kan man väl tänka sig så här att om det här håller på i 400 år, så kan man väl tänka sig att en och annan leverantörskedja gällande då den tunga industrin är rätt så korrumperad. Och det är väl inte så där jätte häpnadsväckande tanke egentligen. Det är klart att det så måste det ju vara liksom. Enskilda nyttomaximeringsintressen under 400 år liksom. Och vad kan det bli liksom? Men konstigt att det blev korrumperat. De ville tjäna så mycket de själva, så mycket de kunde. Men det var ju originellt. Mm. Ja, och här är lite av kvintessansen i det här som vi håller på med. Att det blir facepalm, va? Och Gerd Thomasson jobbar inom hemtjänsten och hade därför fått båda sina vaccinsprutor mot covid-19. Trots det blev hon rejält sjuk 15 dagar efter andra sprutan, efter att ha smittats av bekanta. Det här är ju vad vi har att göra med, det är det vi håller på med. Det är folkbildningsprojektet. Det är det globala folkbildningsprojektet. Det är det här. Och det, där kan man ju säga så här också, att det är nästan lite svårt att tro att man kan vara så jävla körd alltså. Det är ju, alltså det är grundstumt korkat alltså. Det är helvete, det där är inte så roligt. Men det kan ju vara så att det är väl, man ska väl peppa oss så vi inte ger upp alltså, och tror att det här går för lätt när vi får motgångar. Ja, då ser vi där, då måste vi sätta dubbelt så mycket fart naturligtvis med upplysningen och så vidare. Det är så. Och vad ska man säga egentligen? Det är trots allt så att en och annan börjar ju faktiskt fatta det här nu. Mer.
Och möjligtvis är ju kanske hela covid inte, ja, det var nog inte det från början, men kanske man kan säga så här, det är ju definitivt kapat, det är det ju. Och används nu som väckelserörelse, ska vi kalla det för det. Ja, och då kan man ju säga så här, i någon mån så, ja, på tal om sekter och sådär, men ja, ja, men det är inte säkert att vi är värst. Så, men det kommer naturligtvis sådana här speciella grejer då. Norsk journalist, någon halvpinuppa där, säger att hon, ja, hon skulle älska att dö av AstraZenecas vaccin om det hjälper till och vinna kriget mot coronan då, då. Ja, är inte det tankeväckande? Man kan ju tänka sig så här, att en girig skandinav då, så där, då, som är då kraftigt plånboksorienterad, den måste ju ändå tänka så här, vad fan, hon måste ju vara dum i huvudet ju. Vad är det för fel på människan liksom? Vadå dö? Vad fan, då ska jag, all smet som jag stoppar undan, vad ska jag göra med den då om jag dör? Ja, det där är ju, vad ska man säga, lite motsägelsefullt får man nog tillstå. Och svensken är ju vad den är och norrmannen är vad den är. Och det här är, går ju i varann nu hela tiden, som alla märker. Och Danmark är ju lite utanför i någon mening fortfarande. Men ja, för att göra det här ännu mera, alltså för att föra intellektuell smärta till intellektuell skada, skulle man väl kunna säga det, när man ser Morgan Johansson tryna upp sig på bilderna, eller bilderna, då kan man väl nästan tänka sig så här, att när SVT skriver politisk majoritet vill förändra grundlagen, då är det ju lite halvspeciellt sådär. Alltså det finns ju i då 24 paragrafen då i regeringsformen, då står det ju uttryckt då, det finns ju en liksom en rätt så stabil grund att agera utifrån redan sådär, men så. Men däremot skulle man kunna säga att de delarna skulle man ju kunna ta bort då istället, och så skulle man använda sig av undantagstillstånd då i händelse av olika specifika situationer, i händelse av och så vidare. Nu blir det lite dubbelkommando här. Och det är väl det här dubbelkommandot man sätter på här nu för att få folk att tänka efter på något sätt, att det här verkar inte rimligt. Och när man då har bildsätter då från SVDs sida då med massa ISIS-bebisar då dessutom, ena bildhalvan, och andra halvan är Morgan när han försöker se barsk ut då. Han står raklund under ett matbord där då. Det, man kan tänka sig att det här är någon som har tänkt till lite. Vad fan är det IS-bebisar nu som... Va, ja. Och det här gäller ju alltså, man ska då införa möjligheter och en starkare terrorlagstiftning och anknytningar. Men då, alltså den normala reaktionen är för de flesta människor, och nu så här långt gånger i alla fall, de flesta människor tycker någonstans att jaha, ja, men det här är ju bara ett sätt att förtrycka mer då. Ökar liksom så här, det repressiva trycket. Va? Alltså man kategoriserar, alla som har misshagliga åsikter, de kategoriserar man snabbt in då i ett kollektiv som man kallar för en eller andra, va? Och sen kan man ha då så att säga starkare repression på dem då, eller den indelningen. Det är ju liksom grejen då. En annan snygg grej nu, det är ju att Kim Jong-uns lillsyrra varnar USA för att sprida krutrök i environgerna. Det är ju så. Man kan säga att Joe Biden är hyfsat långt ifrån att gå in till och hälsa på i Nordkorea över linjen sådär. Alltså, det kan man väl säga. Den här zonen där, det är liksom inte i korten om vi säger som så. Det är väl tanken också naturligtvis. Nordkorea som har en skyddsambassad, eller där Sverige är skyddsmakt för en rad västerländska länder och Five Eyes-länder av en lustig anledning. Och det är väl inte så mycket att be för när det gäller Nordkorea och den här nordkoreanska kommunismen och hur Nordkorea uppstod med avseende på Japan då, och de sakerna vi gick igenom senast med det här krigarens väg och hur det här har gått till. Det har ju så att säga
funnits en strategisk planering under väldigt, väldigt lång tid. Och återigen, titta gärna på föreläsningarna och kanske speciellt den ifrån Trosa då förra året, i höstas alltså, som handlar om framväxten av den moderna djupa staten. Det är ju så att säga fundamenta i vilka organisationer, strukturer och personer då som har agerat med vilket syfte och intresse, vad som har lett till vad och så vidare det här. Och ja, ni börjar ju bli lite bra på det här och jag är glad att ni faktiskt uppskattar när man så att säga skriver då om till exempel det här med historien i Ostasien, alltså med Kina och Japan och det här, hur det här faktiskt sitter ihop och är liksom jättehårt kopplat. Det går inte att be, det är inte så många människor, så det är inte heller så svårt att hålla isär. Och ja, vad ska man säga, det är tyvärr så har ju då vi varit i ett samhälle där vi har haft riktigt svenska och ett ganska så begränsat intresse av att det medvetna medvetandet hos befolkningen ska växa, vilket egentligen borde vara det enda övergripande målet som en statsledning har. Men nu är det ju så sen, nu ligger ju så befolkningen rätt mycket på efterkant, så ja, och land ska med lag byggas, så det är också så att det är ju, och det kan man säga först som sist, det är, liksom, det är nog inte läge liksom att ta bort alla lagar och se om det fixar sig. Det kommer finnas rätt mycket egennyttiga uppfinningsrika typer som tar tillfället i akt då, helt säkert. Och ja, det är ju ungefär vad som händer varje gång det blir en militärkupp. Att det blir sina, och då blir det rörigt. Det är inte så vanligt. Och även om det alltid har styrt, jag är inte så säker på att det skulle bli så där jävla lyckat nu för den sakens skull då. De här strukturerna är ju i gungning allt vad det går, och ja, naturligtvis är ju den här monarkin som betraktelse då över, ja, framförallt Europa då. Så ja, eller framförallt liksom, ja, det har väl funnits kungar i Afrika, men ni hajar alltså. Ja, brittiska monarkin är ju som vi har sagt i 100 miljoner år och gånger någonting som är i blåsväder, och det har med den här prinsessan på vift att göra då. Och ja, det är ju en följetong och en dramaturgi det också i sig. Den är ju, som vi har sagt också många gånger nu, vi har samma saker i Sverige lustigt nog med det svenska kungahuset och prinsessa Madeleine och den här Chris då, som är amerikansk medborgare och jobbar för Goldman Sachs, och det innebär att man får titta in i kungahuset, och sen sitter väl där ihop också, så det är säkert flera ingångar som är orsaken till att det ser ut som det gör. Det här har man hållit på med länge med andra ord, det här har planerats, det här ingår i det här spelet. Man trodde inte att man skulle komma åt den djupa staten eller träsket i Washington eller i Kina om man inte hade kontroll på offshore-banksystemet. Det var ingen strateg som trodde det, helt jättesäkert. Det är helt jävla säkert, faktiskt. Och det kan man väl säga är ganska så viktigt att komma ihåg, eller hur? Jag måste försvinna ur bild för första gången en sekund. Kolla här. Ja, nu är jag tillbaka. Sådär. Och jag bara ska visa det. Det här är lite kul. Sådär. Tycker jag. Så. Vet ni vad? Faktiskt. Så här typ. Så ni vet alltså. Vi har fått sådana här helt jävla säkertröjor. Av någon snäll människa som tyckte vi behövde sådana, så vi kom ihåg vad vi ska säga. Ungefär som namnbrickan i militären. Om man har den för att man inte vet vad man heter. Eller minns vad man heter. Som Joe Biden kanske borde ha. Kan vi ju säga då. Hur som helst, den brittiska monarkin ska bantas efter svensk modell, skriver SVT. Och det kan man ju tycka är lite lustigt. Sådär. Ungefär som det här med Japan införde saker efter svensk modell också. Ja, det är ju, ja, vad ska man säga, lite halv tråkigt eller löjligt eller vad fan, jag vet inte. I alla fall, Financial Times är ju då ingen sådär
ja, det är ingen verklighetens ljusbärare om vi säger som så då. Och det är nog ungefär som när Financial Times som skriver så här, Putin ville få Trump omvald. Ja, men det är ju lite speciellt ändå. Det får man ju säga då. Vad Vladimir Putin ville eller inte ville, det är någonting som Financial Times känner till då. Och de har ju fått tag i del av en underrättelserapport. Han ville det alltså. Han uttryckte kanske någonting, det vet vi heller ingenting om. Men vad han egentligen ville eller inte ville, det verkar ju väldigt konstigt, helt enkelt. Och sen var det väl Iran också då som var i farten och försökte påverka den amerikanska valutgången. Alltså skickade de två mejl eller vad? Satt de och försökte telepatisera det, eller med telepati eller exakt vad? Var det någonting olagligt som, var det någon, vad var det för någonting egentligen? Och varför gör man då så här? Då kan man ju säga så här, det är bättre att läsa signalvärdet direkt kanske då så där. Men ja, samtidigt så det är svårt att liksom, det här blir ju övertydligt att det är stört löjligt. Eftersom det inte, Vladimir Putin har inte sagt så här, jag vill att, och så vidare med där på rösten. Det finns inte på en karta. Det är inte så bara. Och ja, vad de har försökt med eller inte försökt med, det är ungefär samma sak då. Alltså, det där är, och nu gäller det väl så att säga att hålla koll på värdeladdningarna här, för det blir ju fan bara dummare alltså. Och naturligtvis har man då, har man haft kongregation då, så är Vatikanens ortodoxa kontor då, har uttalat sig om elit klargörande att kyrkan inte, ja, har makten att välsigna samkönade föreningar som, eftersom Gud då inte tycker att det här är någonting att ha. Okej. Okay. Ja, men det blir stökigt här va. Och det där verkar ju konstigt här. Hur ska då, om hur blir det då om katolska kyrkan säger så här då? Hur blir det då med den svenska kyrkan? Hur blir det då med den då? Är det olika religioner där? Med olika regler? Hur många olika religioner inom samma religion kan det finnas utan att det inte finns några religioner alls? Jag menar, vem bestämmer vilka som ska gillas då eller vara giltiga? Och på vilka grunder, med vilket syfte? Är det Gud som säger det då eller? Hur hänger det där egentligen ihop? Och grejen i det här, det är ju liksom att man, då får ju alla göra sin egen bibelhandbok till exempel. Och det kan man ju tycka verkar ju speciellt, och då blir det nog värt då med det här, och om alla får tycka varsitt. Är det egentligen någon finess med den här? Och ha den här regleringsboken då? Jag vet inte, det är som sagt, det är sådana frågor som faktiskt måste ställas nu. Är det diskriminering av någon som säger sig hålla sig med en tro som inte är till full och redovisad? Alltså det här är ju jättekonstiga grejer som, och vad är då liksom, ska man blanda etnologi i det här till exempel, och att man tar semiter då till exempel som är språkslag då, eller som beskriver språkslag då, är man mot de här språkslagen? Eller för judendom är ju inte det, utan det är ju en religion. Det säger ju de ortodoxa själva också. Så det, och det är väl ingenting att diskutera. Det anses ju som en religion. Men det här verkar ju vara som att det har glidits mycket i de här frågorna på begreppen. Och återigen då, kan det vara tanken helt enkelt? Kan det möjligen vara så att det har varit och utgjort själva den grundläggande tanken med det här? Det verkar ju liksom jättekonstigt. Kan det egentligen finnas religioner i någon kollektiv mening om känslan bara kan upplevas individuellt? Är det ens möjligt? Om ingen kan ju tycka lika. Ingen kan tycka exakt lika som någonting annat. Eller någon annan. Är det ens möjligt då?
blir det inte ganska tydligt vad det här är för någonting egentligen? Men det, med det inte sagt alltså, att det är, behöver stå dåliga saker i till exempel Bibeln. Står den där nu? Ja, gör inte det? Jo, det gör det. Ja, det finns ju jättemycket saker som är bra där. Det finns ju tänkvärda saker, alltså, semantiskt bra grejer. Alltså, det håller ju streck. Men det är inte samma sak som att det är någonting annat än att människan betraktar sin omvärld utifrån sig själv eller sitt eget sätt att se på sig själv. Det gäller i alla fall. Människan är en del av allt. Människan är en del av Gud. Det är så. Och ja, finner man inte sig själv så finner man inte Gud. Så är det också då. Det kanske man ska tänka på. De som har skrivit det där har naturligtvis alltid det här problemet med orden. Alltså, för det blir inte så mycket beskrivet av tankar och känslor om man inte har några ord. Det blir väldigt, väldigt torftigt med uttrycken. Och precisionen i beskrivningarna blir ganska så luftig, helt enkelt. Den ger oftast utrymme för lite vidare tolkningar, skulle man väl kunna säga. Jag tror att det här är ungefär som i olympiska spelen, när det blir fler grenar, när alla är med, ja, så att säga, med varsin gren då. Det blir inte så intressant med olympiska spel längre då. Enbens med ena handen på huvudet och lika många grenar som människor. Sådär. Och det tror jag är ett exempel som kanske belyser det där lite grann. Nu är det ju så att säga, nu tvingar ju makten hela tiden fram de här indelningarnas legitimitet för att de ska kunna användas som kontroll- och styrmetod. Och inga är ju piggare än den politiska marionetteatern på att använda de här indelningarna just för den sakens skull eller det syftets skull. Det är ju liksom därför de håller på som de gör. Det är ju inte sakfrågorna på det viset. Jag menar, det är ju om någonting är ett sakförhållande, då är det ju två som, då är det saklig grund liksom, och det finns ingenting att diskutera i den meningen alltså längre. Men det är ju inte någonting man så att säga håller på med och jobbar ihjäl sig på här. Och det kommer att förändra sig. Och ja, det här med aborterade foster till exempel i olika sammanhang och de här indelningarna som till exempel finns i Pride-rörelser och HBQTL eller Mercantarello, vad fan de heter. Det är ju någonting som är rätt så speciellt på så vis att RFSL var ju alltså den organisation som startade Planned Parenthood International 1935. Och där fanns den här Margaret Sanger och hon samarbetade då med Alva och Gunnar Myrdal i de här sammanhangen. Och sonen Jan, han blev handelsresande i kommunism så småningom där och så vidare. Men den har vi dragit några gånger nu. Och de här Planned Parenthood International, det är ju så att säga en handelsorganisation för fosterdelar då. Och det här är ju naturligtvis en jättebusiness. Helt enkelt. Det är allt ifrån surrogatmammor till ja, småfoster. Alltså, det är människohandel på stor skala alltså. Storskaligt, så det räcker och blir över. Det här har det här organet Judicial Watch begärt ut då handlingar angående ja, potentiellt otillåten försäljning av kroppsdelar när det gäller aborterade foster och ja,
Naturligtvis, så är det. Det här med människohandel är och förblir en gammal hantering där Sverige har ett fint renommé i sina egna ögon. Snart inte i så många andra länders ögon. Så är det också. Det kan man tänka på också, mycket man kan tänka på här. Och religion måste ha enande som syfte främst. Och det måste faktiskt fler börja förstå nu. Det går inte att ha andra syften. Det är erövring och konkurrens och allt vad det heter som ska leda samverkan framåt. Ja, Joe Biden, han gör sitt jobb. Han talar om med migranterna då att de ska inte komma till USA. Det är som det är. Han sa tvärtom för ett tag sedan. Och ja, de flesta kan se det. Inte ens demokraterna tycker att det här är roligt längre. Och det blir som sagt en tidpunkt när Nancy Pelosi kommer få säga till att det är det 25:e tillägget som gäller för Joe Biden. Alltså han är inte själsligt solvent, kan vi säga då, för uppgiften. Och det givet då att det inte blir någon så här militära historier och så vidare. Det. Men det har vi som sagt svårt att se, och framförallt så hoppas vi inte på det. Det är läget i den delen. Ja, jag kan helt klart säga att ni ska inte komma hit. Jag lämnar inte ert land eller era städer eller er gemenskap, säger Biden till ABC News på tisdagen igår alltså. Och det var en uppenbart adress till asylsökande i det. Och det är ju som det är naturligtvis, det är inget annat. Trump, han säger att han tänker nog, ja, det här med att ställa upp 2024, det behöver ju som sagt inte bli något case ändå då, men om Meghan Markle ställer upp i det där, då, ja, då ska han överväga det här. Det här händer alltså samtidigt som Piers Morgan gör utfall i mediala sammanhang mot det här Sussexes, eller Successes, nej men det är Sussex alltså. Grevskapet. Och han slänger då de här Harry och Meghan under bussen då, för och man ska stå upp för drottningen, säger då Piers Morgan. Och ja, det hävdar ju då att man försöker få kungafamiljen att se ut som hjärtlösa rasister då, de här prinsparet eller vad ska vi kalla dem för då. Och är det frågan då, vem gör vad, varför? Man kan väl tänka sig att det finns inte skitmycket demokrater kanske som är sådär superrojalistiska. Det verkar i alla fall inte ligga i sakens natur att det är så. Det verkar vara lite mer att de kanske, ja, vad ska vi säga, inte den bogen i alla fall. Man får inte intrycket av att den engelska drottningen är någon demokrat. Nej, det där är alltså strategiskt spel för opinionsbildningen. Det här kommer att ta fler vändningar än vad det har nu. Det är uppenbart att Donald Trump och Piers Morgan känner varann. Och Piers Morgan har vi ju tjatat om i, jag vet inte hur många sådana här klipp på raken. Han ser dessutom ut som urtypen för James Bond. Alltså arketypen, grundtypen som han ser på riktigt då. Och ja, återigen, föreläsningen angående den moderna djupa statens framväxt, så får ni se bild på han också. Naturligtvis, samtidigt så AstraZenecas covid-vaccin är säkert och de britter som får möjligheten bör ta sin spruta. Det säger hälsoministern. Jaha. Nej, går ju jättebra. Ja, covid far inte ledigt just nu, har ingen sportlås ledigt för covid idag. Eller här, men i alla fall då, vi kan väl tänka oss någonstans att när det här beskedet kommer imorgon så kommer det ju någonstans att bli ett rätt så förändrat läge. Vi ska nu prata om lite annat i stackeltid, det här är ju lite trevligt. Och ja, Zelensky i Ukraina, han har då träffat Stevie Leaf, höll jag på att säga, men Stefan Löfven. Och ja, det är väl stacklat så det räcker antagligen på sina håll. Och
det är väl frågan om inte vår käre statsminister känner till en del om Whitey Bulger. En gangster som sattes dit av en åklagare som hette Durham och Rudy Giuliani. Faktiskt. Den här Bulger har släkt som har suttit med i Burisma tillsammans med Hunter Biden, som är son till The Delawarean Candidate, alltså här underlivsporslin. Det är inte den enda Bulger som finns i sammanhangen. Han finns en sån också i Texas, i den här Ercot. Och i Texas så finns Ericsson. Och ABB. Så det räcker och blir över. Man har till och med kontroll på vindkraften där, till exempel. Och det är inte särskilt troligt att inte amerikanerna lyckas lägga klart det här pusslet. Man kan säga så här. Det är helt osannolikt att de inte har redan lagt klart pusslet högst upp i vart fall. Och nu spelar man ut det för att bredda förståelsen. Är ni med? Så alltså. Och ja, vi har ju som vi har det här, men vi kör på samma sätt helt enkelt. Vi har hajat det här och inte alla andra har hajat det här lika mycket. Det här kommer dock till uttryck idag i Svenska Dagbladet, och det är lite speciellt måste man ju säga. Att läsa omvärldens chock, Sverige svängde 180 grader. Det här är mycket speciell artikel skulle jag vilja påstå. Där man då klarar ut att ja, det är verkligen så som, ja, kolera, smittkoppor, AIDS, svenskarna alltid hör till världens strängaste då i de här sammanhangen. Och när det gäller såna här pandemigrejer, och någonstans får man ju känslan av att det har också alltid varit så att när det gäller forskningen på de här frågorna så har alltid Sverige legat väldigt långt fram och har alltid haft väldigt besynnerliga roller i det här. Och det kan man ju tycka någonstans, så kan det väl kanske bli då, men samtidigt så, ja, det liksom blir någon, det klingar lite konstigt, det är lite sådär fadsmak i munnen när man tänker, ja, så att säga. Ja, och den här killen då som uttalar sig, han var engelsman då, så han är inte svensk då, men ja, vad man nu ska säga liksom. Ja, han har skrivit två böcker om smittsamma sjukdomar där Sverige varit med, och båda har storyn varit att Sverige är ett av de absolut hårdaste länderna i världen när det handlar om att trycka ner smittsamma sjukdomar. Och vi undrar hur det nu kan komma sig egentligen liksom. Så här, det, ja, det där verkar lite konstigt. Och det här blev ju inte fallet då från början med covid-19, och det är ju något annat då. Och det är lite konstigt sådär. Alltså, det är, Sverige har alltid använt hela rustningen. Allt från att tvinga folk till att stanna hemma, att stänga utländska besökare ute, att desinficera eller röka ut smittan. Det spelar ingen roll om det var kol eller någon smittkopper eller AIDS. Svenskarna hörde alltid till de strängaste. Och ja, någonstans då tycker man ju då att det är ju väldigt underligt. Alltså, varför de bytte nu och blev sådär liberala. Det skulle inte stänga ner och så vidare. I Sverige kunde man bli inlåst i gula villan i Danderyd. Det mest flagranta felslutet var att utnyttja smittskyddslagen för att internera människor på obestämd tid för spridande av dödlig smitta, skrev läkaren Sven Britton. Han var inte Britta, som inte Sven Britton hette så. Långt senare, han var på 80-talet chef för Roslagstulls sjukhus som behandlar de flesta svenska HIV-infekterade. Och ja, och det blir det, slutsatsen blir då, man hade plötsligt slängt bort allt det här man hade lärt sig från tidigare grejer då, som man, där man har så här, blivit internationellt känd för att bete sig med jävla starka repressiva åtgärder. Varför valde man det här nu då? Det kan man ju fundera på helt enkelt. Man skulle kunna tänka sig att det här PCR-testet då som finns är ju faktiskt samma test som man använder idag på covid-19. Och vem vet när de här gensaxarna dök upp första gången. Det kanske man inte talar om
Så kan det också vara. Det kanske var hemlig forskning. Vem vet? Det kanske var immaterialrättslig tillgång det där. Patenterat. Ja, ja. Det kan vara som det är med den saken. Det är... Svenskarna kastar bort allt de lärt sig och valde en helt ny inriktning. Och han ville inte erkänna egentligen vad som hände. Det är vad som gäller alltså. Och ja, vad ska jag säga, det här dagens ljus idag kommer att kasta sitt sken över historien som har varit i de här sammanhangen. Och det är tyvärr så att de här bolagen som tillverkar läkemedel var lika orienterade för enskild nyttomaximering som de är idag. Det var ingen som helst skillnad. Möjligen var det så att det inte syntes lika tydligt. Men ja, det är som det är och vi kommer väl inte kunna göra så mycket åt den saken när det gäller historien. Vi kan låta bli att upprepa dumheterna, till exempel låta bli att gå i cirklar och förvänta oss att det ska hända samma sak. Det var viktigt då för svenskarna att vara i rampljuset och vara uppmärksammat internationellt och uppträda på världsscenen med sina egna argument. Vi har liksom varit ett ledande land av någon anledning då i de här sammanhangen. Och det står till och med i Svenska Dagbladet idag. Det är, ja... Det var så att säga världsledande när det gäller jämställdhet, bistånd, klimatpolitik och så vidare. Det alla har sett det här. Vad beror det på? Ja, då är vi alltså världens springschas då. Eller så är vi någonting annat. Om man ser till de förehavanden som de globalistintressen som finns i Sverige bedriver globalt, så verkar springschas-alternativet allt mer avlägset. Kan vi vara överens om, kanske. Men som sagt, det behöver vi ju säkert inte fördjupa oss i så mycket mer. Faktiskt. Det är Sverige, skedde en expertkapning, kom man i alla fall fram till här. Och ja, det var de här elaka Tengeldom som stod för dumheterna helt enkelt. Och ja... Men nej, det gjorde de inte. Alltså, det var husse då också. I sann svensk anda så har man den här transgenderaktivist beslutat sig för, eller vill förespråka då, att man ska då blockera puberteten hos barn då tills de kan bestämma själva vilket kön de har. Det måste vara svenskt. Faktiskt. Det kan knappast vara någonting annat. Och dumt blir det ju först när det är svenskt, det där får säga. En intressant grej är olika rättsfall som kommer upp nu, som på ett eller annat vis kommer att belysa hur det svenska rättssystemet har fungerat. Det är så att svenska underrättelsetjänster och svenska myndigheter eller svensk institutionaliserad korruption naturligtvis har haft avgörande betydelse för narkotikatrafficking, som precis som all annan jävla trafficking som finns på planeten. Det är så det är, och bolagen och aktörerna är de gamla vanliga, om än i formen av en sminkad gris som skuttar runt. Det är ju så folk har något att titta och peka på. Det är kletiga svenska fingrar i syltburkar över hela planeten, och den svenska giftskandalen i Chile och det här med Arica, det är ju som det är naturligtvis. Det var inte bara barn vi eller Sverige snodde från Chile. Det var naturligtvis så att man körde dit en massa skit från Boliden. Boliden är ett sånt naturresursföretag som ligger i Norrland, eller svenska Indien då, som vi ska kalla det för hädanefter. Och
Ja, det där bevisar ju då det svenska rättssystemet återigen sin enorma storhet då, och de här människorna blev ju rätt många sjuka och såna här grejer, de fick ingenting i princip sådär, utan en klapp på axeln som tack för kaffet. Och ja, sådär, det var väl lite tråkigt sådär, och det var Boliden då, och det är en Boliden-historien, den går ju bak långt i svenska historien så, men med fördel kan man då tänka sig så här att 1932 är ett bra brytningsår för Boliden, både bokstavligt och bildligt. Och arresteringsprocesserna började ju 33 då. Och som sagt, i statsoffentliga utredningar 1909:20 så kan man läsa om huruvida det förvarades guld i Riksbanken som var så att säga omsmält. Tänka sig vad konstigt. Hur kom det här guldet som fanns i de här tackorna, hur kom det dit liksom på något vis, det där, och hamnade i Riksbanksvalvet överhuvudtaget? Vilka parter var inblandade i det här egentligen? Det står i en av statens offentliga utredningar. 1999:20. Så är det med den saken, så det behöver vi inte forska ihjäl oss för. Jaha, och nu kommer vi ännu värre här. När det gäller de här dumheterna, och det är naturligtvis samma familj i den delen, och en sak som man måste ha klart för sig där, det är ju att det här med Atlantic Council är rätt så viktigt att känna till, alltså Atlantrådet då, eller man ska kalla Atlantpaktsrådet kanske man ska säga på svenska, och det här grundades för länge sedan och så vidare, men då finns det en lista då som jag publicerar, om man läser upp den här listan så kan man säga så här, vilka så här bra människor, vilka tar några stycken och så. Madeleine Albright, ja, lite så där kanske då, eller jag vet inte, Carl Bildt, ja, och James Clapper, och där sjönk det va, och Joseph Dunford är inte säkert, men ja, okej då, men ändå liksom, och sen så det är den nivån på de här ungefär kan vi väl säga då, och sen har jag naturligtvis herr Wallenberg med i det här också, och Rupert Murdoch där, är det liksom, nej det verkar ju, han kanske, nej det var ingen bra, Ross Perot var heller ingen bra, nej, Viktor Pinchuk där, det är väl liksom ändå en oligark där, och ja, vad ska vi säga, det är svårt att tro att det där håller särskilt länge till, för nu har det börjat knaka inuti, och naturligtvis så det här är upplagt överhuvudtaget. Per Anders Åslund ska ni komma ihåg nu närmsta dygnet, alltså det är en riktig lök, och ja, född 52 i Karlskogen, svensk nationalekonomi, han har en meritlista som är ungefär så dålig som man kan tänka sig för de som inte gillar den djupa staten, kan man säga. Ser man honom, då vet man vad det handlar om. Och ja, det är väl rätt så tråkigt att konstatera med Åslund då, att han fortfarande håller på ens. Alltså. Och som någon skrev, har man inte koll på namnen i en sån lista så räcker det med att rulla ner till man stöter på Carl Bildt. Då vet man vad de andra i listan går för, så kan man ju säga sådär. Men James Clapper är ju kanske rätt känd för många också. Det är ju lite halvspeciellt faktiskt. De här människorna går igen hela tiden. Och de är inte många. Det är inte svårt att komma ihåg. Tänk så här. Vad Eleanor Roosevelt sa. Banala sinnen pratar om. Och så vidare. Så att kunna hålla reda på de här människorna, det kan man faktiskt klara av, åtminstone utan att anstränga sig. Och ni klarar av det lätt, helt säkert. Som sagt, Ryssland tycker att det är dags att sparka ut Mikhail Chodorkovsky, det är han Jokos-gubben där, Jokos-oligarken som Putin satt i fängelse för ekonomiska bedrägerier, och han fick komma ut mot löfte att han inte skulle lägga sig i rysk inrikespolitik. Det gjorde han såklart direkt, och nu håller han på och härjar på Twitter där, och han är då, gör sånt som är lagstridigt till ett rysk lag, och då kräver då den ryska
staten att Twitter ska ta bort det här. När det gäller Chodorkovsky så kan man vara väldigt enkel då, och där kan man bara gå in på, vad ska man säga, Atlantic Councils hemsida, eller man kan ju då atlanticcouncil.org, då finns det en artikel som heter The Illusions of Putin's Russia, Atlantic Council då, som, och där finns det en väldigt fin kille då som heter Anders Åslund, samma Anders Åslund alltså. Och ja, vad ska man säga? Chodorkovsky var alltså en av de här miljardärerna som muren rasade då, eller Sovjetunionen kollapsade, som försåg sig rätt så rejält på den ryska befolkningens bekostnad. Så kan man väl uttrycka det, som om man vill vara vänlig. I USA är det ju panik för det här med valresultaten, till exempel i Georgia där. Och där är det en för detta CIA-anställd som är kongressledamot numera, som tycker verkligen att det här med att ifrågasätta valresultat, det hjälper Amerikas fienden att stjäla val då, säger han. Och då i den länken som vi har länkat då till Russia Today, så finns det ett klipp där en före detta CIA-chef också uttalar sig om det här med om CIA bedriver den här typen av verksamhet i andra länder. Och han kan inte ens hålla sig allvarlig, utan han raljerar friskt med det. Och ja, vi här i Sverige har inte kommit så långt så det ens går att raljera om det. Vi tror på allvar att det är som Carl Bildt och Göran Persson och Jan Eliasson håller på med, det alltså demokrati och ekonomiutveckling som man håller på med i Ukraina där. Mm. Ja, men vad bra då. Då vet vi ju det, helt enkelt. Så vad kan möjligen gå fel? Ja, kära ni, det kommer ju att packa på duktiga tag här närmsta dygnen. Imorgon kommer det också hända något. Så vi får väl se om vi tar ett litet mys imorgon. Men vi hoppas att vi kan hålla det ända till fredag i alla fall. Men de här dygnen nu, den här veckan, som det återstår på den här veckan, de kommer att bli dramatiska. Så ett stort tack för att ni finns och allt ni gör, att ni hjälper till att sprida upplysningen, att ni hjälper till att få den svenska befolkningen mer medveten genom att dela information från YouTube-kanalen och be era vänner prenumerera på densamma genom att skänka bidrag och gåvor på Swish och Patreon och genom att fördjupa er på karlnorberg.se och följa telegramtjänsten. Och rekommendera gärna era vänner att titta på de här föreläsningarna. De är ju naturligtvis långa, men man kan ju faktiskt ta det i delar också. Man behöver inte sitta och glo alla timmarna på raken så. Ja, med det, kära ni, så får vi väl önska varandra en trevlig piglördag. Och ja, nu står vi på i ljuset av verkligheten.